berätta att alltså nu inleder här att det här är en händelse som hände 1974 uppe i Kirunafjällen, Alisjaure. Jag låg där, en man, kallade honom för Jona. Mitt i natten låg han och väntade på en råtta som fanns i kåtan. Det var jag och det var sex andra gubbar. De var väl i min ålder. Då svantade han över. Och han låg och väntade på den här råttan. Och han väntade till slut så somnade han. Och det är vad den här handlar om. Oh.